Söndag. Söndag. Det är söndag. Klockan är 8 på kvällen. Det är kallt ute och det regnar. Emil är hemma och tittar på fotboll på TV. Sverige och Italien spelar. Klara är också hemma, men hon tittar inte på TV. Hon ringer till mormor. Andersson? Hej mormor, det är Klara. Hej Klara. Hur är det? Det är bra. Vad gör ni idag? Emil tittar på TV. Mamma och pappa är inte hemma. De är på bio. Jaså. Och katten? Vad gör den? Simba sover. Jag är också trött. Hej då mormor. Hej då Klara. Hälsa Emil. Och sov gott. Tack. Thank you.